11. I slutet av videon kommer jag ta en nyhet, men sen annars kommer jag att prata om vad vi kommer lägga upp på kanalen. Sist så så sa jag så här, lite vi kanske kommer lägga upp, men nu är det lite så nästan bestämt. Ja, men sen också, vad tänkte jag mer säga? Ja, det är gameplay eller girl commentary på Happy Wheels. Så, ja, då vet ni det. Njut av videon. Så får... Och förresten, jag ska ha en egen serie eller några serier. Ja. Men om det kommer prata i slutet, då vill vi också ta nyheten. Eller vilken Rika, bara ta nu. Att jag har bestämt lite med Linus att vi kommer ta ett, man kan säga typ, samarbete på den här kanalen. Så han kommer ha någon serie på den här kanalen. När han spelar lite spel jag inte har som han kanske tycker är kul. Så kan den, ja. Det är väl mest det. Men han kommer att berätta mer om vad han kommer spela. Schysst. Som inga tycker om. Vad fan är det då? Det sa jag inte. Nej, nej. Så, vi kollar sen nej, på det. Nej, nej, nej. Åh, oh, tur. Vi kollar sen på det om jag sa något sånt. Seriöst? Ja, tack. I alla fall. Nej, nej. Detta. Just. Kanske nu inte. Kanske det kommer upp i nästa vecka. Jag ska köpa en Elgato riktigt snart och det är 100% säkert att det blir Elgato. Och för ni som inte vet vad en Elgato är, så det är en sån som man filmar typ till exempel Xbox eller data eller ja. Mm. Och sen tänkte jag berätta att då kommer jag dra en serie som kommer att, alltså om jag är om i mitt FIFA, men jag kommer leta efter mitt FIFA, kommer det vara karriären genom FIFA. Sen tänkte jag vara lite kod, då tar jag lite gameplays där. Och sen tänkte jag typ som en, jag har en app på mobilen där det kommer upp random klasser. Så någon dag på veckan kommer jag köra med en sån random klass. Så testade jag med en gameplay. Sen tänkte jag ta en serie också. Jag tror den kommer att heta Vägen till Diamond. För jag har Diamond i vissa vapen. Så kommer ni se när jag försöker få guld och Diamond i vapensorter. Nu har jag haft den här bicykeln. Ska du berätta vad du ska ta för sig? Parkour bitches! Jag kommer spela lite Prototype, Splinter Cell och... sådana saker. Och ja, nu har jag fuckat upp det. Ja! Nej! Din jävel! Ja. Men sen glömde jag säga, jag kommer också njuta av sig med Happy Wheels. Nej, på sen Linus kommer jag också ta Minecraft. Så, ska du berätta mer om den? Jag tänkte typ, alltså jag vet inte vad den ska heta. Ni kan lämna förslag. Och sånt, men det är typ som alltså, jag ska bygga hus och överleva och få så många diamonds som möjligt. Och sen i slutet kommer det vara när det är Ender, när jag dödar Ender Dragon, okej? Okay? Och det är mest det det kommer vara. Men sen, om ni vill, ni får gärna, vad fan... Ni får gärna ge förslag på serier. Den, om kanske vissa vill ha M2, får jag ha M2. Kanske M3. Det är bara jag som har M3 av oss två. Så, ni får bara säga till vad ni vill ha. Så kommer det nog det. Mm. Vad ska vi också... Det kommer att bli någon mer serie. Ja, alltså jag vet inte. Jag kommer spela några alla spel jag har köper om typ
Filip kan ta med sig sin Elgato så kan jag filma lite spel som jag har på Xboxen så här. Mm. Så det blir ganska bra. Alltså jag tror inte det kommer bli, men det kanske finns vissa som gillar det, så kommer jag kanske ta en serie på Rayman och Radiant. För se om någon vill ha det. Kolla ihop inte ens loppar sig själv. Bitches! Du glitchade. Kill! Du glitchar spelet. Nu hampar han den. Vänta. Om den kan inte räknas. Bitches! Den kan inte räknas. Är du helt säker? Jo. Den glitchar. Nu är det min tur. Om den kan inte räknas. Jo. Allting räknas ju. Vi kör till en annan boll. Ja, men sen också det kommer inte komma upp ofta, men någon gång kommer det nog komma upp en blogg. Vänta, jag ska bara fixa med internet 2 sekunder. Ni kommer inte se dem än. Ja, jag ska bara fixa. Ja, men vad ska jag säga? Jag klippte åt dem. Så fick jag in ett litet efter den sidan där. Det ser ut som en där. Så ja, nu ska vi börja refresha här nu. Kom jag nu, som klart kommer videon vara 10 minuter. Så ja. Här bort. Nu kör vi någon browser. Alltså, detta är inte helt säkert, men någon av oss som vill få en... Vi kanske kommer och lägga upp en video på LOL. Grandpa. Jag kommer igen. Visa dina skills. Ja, den håller på. Fail to load this level. Please try again. Bullshit! Det är tänkt säkert att det är så. Hahaha, troll. Lololol. La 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 la
I bet you can't make it. Bullshit! 'Cause I got rockets! Oj, vänta. Ändrar jag på dem? Oh! Bitches! Ah! Grandpa needs some love, okay? He's not a... No. Seriously. Nej! Det är inte lätt. You don't. Okej, nu ska jag inte mycka med de här jävla sakerna. Vad fan, jag kunde inte styra gubben. Ja, nu är det min tur. Vad fan. Starta det för mig. Fuck you, bitch. Det är 8 minuter. Wow. Oh, shit. I bet you can't make it. I do. Vi tar någon. Nej, jag får... Du kan inte det här, alltså. Sword throw. Där. Jo, du vet inte hur kul det är. Jag har kört det. Kill them all då. Visst de min favorit, han har. Det går inte. Har ni jävligt internet? Ja, vi har haft det på sistone. Men det är 9 minuter så här, så vi skiter i det. Ja. Jag går in och kollar på nästa video. Sen, eller vad säger jag, gå in och kolla på den videon om ni vill. Så kan ni gärna också gilla, subscriba. Och kommentera. Japp, sprid gärna. Då det, hoppas vi ses i nästa video. Ha det bra, hej. Hej.